Då har vi en flaska där det finns en lite blandad parfym. Andelen parfymolja är 5 Blandningen ska spännas med ren alkohol så att halten parfymolja sjunker till 4 Hur mycket ren alkohol ska hällas i flaskan? Och nu tänker jag mig att mina kvadrater eller fyrhörningar som jag ritar här, det får vara de här flaskorna. Jag behöver inte rita, men jag tycker det är enklast att rita någon typ av figur här så att jag förstår vad det är som händer. Och så sen så ritar jag en vätskenivå. Här. Vi kan rita den här nivån här. Här har jag då en liter. Sådär. Och vad är det som finns i den här då? Jo, det finns parfymolja. Och så sen så har vi då troligtvis ren alkohol här, därför jag ska fortsätta att späda den med alkohol. Men jag har någon annan vätska då eftersom vi inte vet vad det är för någonting. Men totalt så är volymen en liter. Och sen i den här så ska jag hälla i alkohol. Så att då kan jag då rita här då, jag skriver alkohol. Och jag vet inte hur mycket jag ska tillsätta. Så jag tillsätter X liter här då. Och från början så fanns det en liter här. Så här finns det då 1 plus X liter. Och vätskenivån den kommer att hamna här. Den kommer att hamna lite grann högre. Men är det någonting som inte förändras här? Ja, det finns det ju. Det är ju den här parfymoljan. Den här parfymoljan är 5 Så vi skulle kunna rita det på det här sättet. Att här har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. De här 10 punkterna, det är då den parfymolja som finns där. Och de här, den här parfymoljan det blir ju inte mer parfymolja bara för jag häller i alkohol och det blir inte mindre parfymolja om jag häller i alkohol utan jag har fortfarande de här 10 punkterna 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Men som ni ser så blir de lite grann längre ifrån varandra. Så det vi kommer att kunna använda oss av det är den här parfymoljan som vi har här, att den är 5 procent. Här vi ska skriva. Här är den. Nu ska vi bara byta penna här så jag får till det. Här har jag 5 procent. Jag skriver bara parfym. Och hur mycket är det då? Jo, 5 procent av en liter. Det är då 0,05 är ju procent, 5% är detsamma som 0,05 gånger 1. Det är lika med 0,05 liter. Så här mycket finns. I den här andra så ska vi hälla i alkohol. Så halten parfymolja blir 4%. Så här har vi 4% parfym. Men det måste fortfarande vara samma volym eftersom jag inte tillsatt någon parfymolja. Jag har inte tagit bort någon parfymolja. Så det här är detsamma som 0,5 liter. Sådär. Så i den här uppgiften så vet jag det att 4% består av den här parfymoljan. Och det är 0,05 liter. Men vad är det här totalt då? Så... Vi skriver här då, eh, antag att den nya volymen är 1 plus x liter. Och egentligen, i det här fallet så blir antagandet lite onödigt. Därför jag har redan skrivit det här. Men nu har jag skrivit det så jag låter det få vara. Och då är det så att om jag tar då den här volymen och så multiplicerar det med procentsatsen. Så 0,04 multiplicerat med det här 1 plus x. Det ska vara de här 0,05 literna. Sådär. Och nu kan jag faktiskt lösa ut vad det här xet är. Jag börjar med att dividera båda sidorna med 0,04. Så. Den och den tar ut varandra. Så jag får att 1 adderat med X är lika med och så kan vi slå det här direkt. 0,05 delat med 0,04. Och Det är lika med 5 fjärdedelar, alltså 1,25 och så tar jag minus 1, minus 1 här för att få x ensam. Så x är lika med 1,25 minus 1 och det här blir då 0,25. Och det här då, xet här, det är ju det här då och det är ju också detsamma som mängden Alkohol som jag tillsätter. Och det är 0,25 liter. det det står ju det där. Så svar. Man ska tillsätta 0,25 liter ren alkohol.